Jag har en negelugg. En kunglig ask i Listerin. En kunglig ask i... En kunglig ask. Pass. Vi är alla samlade. Kom nu. Okej, vi ska börja med lilla lagen. Vi har Alex lag. Vi ingår Emma, Emi, yes! Märta och Jesper. Så här har vi då vi ska börja med vattenleken. Jag kastar ju typ på Chelsea-Lester. Jesper Erik Egersson. Räkna då! 3! 6! 4! Jag har gett stoppen! 5! Nej, det har du inte! Man kan se längst. Kan jag nej! Träffall! Lena, fixar du den första? Ja. Ja. Ta fingret bak. Det är så att det dränglar på sträckan. Det är lite fläckfylla varandra.